Ja, välkommen till presskonferensen efter Luleå och Malmö. Vi börjar med gästerna. Jocke, din syn på kvällens match? Jag tycker vi ser väldigt nöjda och glada ut över att vi är kvar i SHL. Och det, jag tycker det speglar de första fyra bytena i varje femmas. Det är lite skönt, lite bakåtluta istället för framåtluta som jag varit i 15, 16, 20 omgångar framåtluta. Kört så in i helvete. Nu tycker jag att vi, det känns jätteskönt att köra lite jetslags efter en charter upp till Luleå och sen... jag tycker jag är jättemissnöjd över våra driv i matchen. Jag tycker inte vi tävlar. Några byten här i slutet, men det är så jävla dags när det står 2-0 då. Vi möter ju ett lag där det kanske finns chansen att störa Luleå som har förlorat mycket. Och jag vet hur det själv är att förlora mycket. Man är väldigt, väldigt sårbar, men vi gör ju inte ens ett försök tycker jag. Jag tycker inte vi tävlar idag. Jag är jättemissnöjd över vår mentala inställning till den här matchen. Henrik, hur ser du tillbaks på kvällens match? Första period tycker jag som... präglad av ganska dåligt passningsspel. Men jag tycker ändå vi kontrollerar spelet både med puck och utan puck på ett bra sätt. Och sen får vi äntligen ett ledningsmål också. Och andra perioden tycker jag fortsätter i samma mönster fast vi skärper till passningsspelet. Jag tycker vi är ett bättre lag än vad vi var i första perioden. Jag tycker vi är ett bättre lag än Malmö i andra perioden och vi leder välförtjänt. Tycker vi kanske skulle ha gjort något fler mål så det blev väl lite bekvämare resa. I sista perioden så sätter ju Malmö lite hårdare press på oss. Vi är väl naturligtvis i den situationen som vi befann oss i, ska jag säga. Inte befinner oss i, utan befann oss i med en räcka förluster. Så blir det ju lite oroligt naturligtvis mot slutet när klockan börjar ticka ner. Och man börjar känna känslan av att man ska vinna igen. Men jag tycker vi reder ut det på ett bra sätt. Det blir inte så många farliga chanser. Och om det blir så har vi ett jättetryggt målvaktsspel i Lassi. Så att... segern tycker jag är välförtjänt och finns mer att önska en del av spelet, men skönt att få vinna igen.